I think we start this session in gaming and visualization for urban planning. Welcome here, all of you. In this session, we have four different speakers, and we have 1.5 hours. It will be approximately 20 minutes per speaker and a few questions. We will have time for a few questions, too. The session deals with the use of game mechanisms and visualization tools for urban change and for understanding of urban complexity. And the initiative to this has to do with that Center of Visualization is involved in a competence center for sustainable urban development, which is called Mr. Urban Futures. I think my colleague will say a few words about this center. And so we have been involved in this, and I'm one of the project leaders for this Urban Games project, and Carl is the other one. And so we have this session, in a way, it's also involved in this Urban Game project. So we have gathered together Carl, who will talk about gaming in a pedagogical view. We have Odd Tullberg, who will talk about using virtual reality as a communication hub, to say. And we have Pontus Jakobsson, who will talk about a visual tool for supporting city planning. And Andreas Lykke Olesen from Denmark for staging values perspectives on user engagement. And he has also worked a lot with gaming in urban planning. So you are most welcome here. And first talk will be Carl. Unmute it. Is it on now? Yeah. So learning by doing. Okay, let's see. My name is Carl Alfredsson, and I'm going to talk for, Monica actually threatened me that I'm going to talk for exactly 20 minutes, so I will try to be on schedule. I am the director of something called Center of Pedagogy and Didactics at the Gothenburg region. At the Center of Pedagogy and Didactics, we work with different types of pedagogical development processes, mostly within the formal school system, but also in all different kinds of learning environments. And we use we often use the term of lifelong learning perspective, which means that interaction with different citizens and members of the community is a crucial perspective when it comes to the lifelong learning perspective, of course. So, but I'm not here to talk about the Center of Pedagogy and Didactics at the Gothenburg region, so we're here to talk about something else. Together with Monica, I am the co-project leader of something called Urban Games. Urban Games is set up within the structure called MISTRA, Urban Futures. MISTRA Urban Futures is a center for sustainable urban development, where we work with different urban development projects. Coming from the center's perspective, we are somewhat the clowns, because we work with different methodologies and different methods to actually work with the community and with the different stakeholders within the community when it comes to sustainable urban development. So what we actually are trying to do is to figure out how can you work with visualization processes, interactive processes, and gaming to actually make the urban development more sustainable and to actually have more so to speak, real interaction dialogues between the members of the community and all the different stakeholders when it comes to urban development. So our role within the Center of Sustainable Urban Development, Urban Futures, is to be some kind of a toolbox. So we are trying to use different methods and methodologies to explore these things. Okay, so I'm not a technology freak myself, so I'm here mostly from the... Whoa. Some tricks. So, I come basically from the pedagogical perspective. So, what I'm going to do now for about 15 minutes is that we're going to round up with talking a little bit about our project. So, I'm going to show you two cases that we have developed within the project. But firstly, I'm just going to talk for 5 minutes or so about learning, because that is where I come from. And basically, I don't know that much about technology. I know that it works, I know that it's fine, and I know that you can do a great deal of things with it. But when it comes to learning, how do we actually learn things? Because I have been for about 10 years now working with different development projects when it comes to using ICT and IT technologies when it comes to learning processes. And
from some perspectives, I can see that we develop a lot of cool stuff where we actually don't know how to implement them in a learning process. I can obviously talk for this about this for hours, but just for a couple of minutes, how do we learn stuff? How do you think that you learn things when you use technology or when you use basically any type of analog method to learn things? How do you learn things? We have the correct answer from the gentleman up here. By doing. So you're a Dewey fan. Okay, great. So learning by doing. Yeah. One of the perspectives is obviously learning by doing. I'm going to give you a quick tour in my mind concerning learning, and then we can figure out more perspectives of that later on. Just to state two perspectives first. From my point of view, learning or teaching can be divided up, just to make it a bit more simple, in two perspectives. You can either be passive or you can be active. The other perspective I want to present is that you can either be emotionally engaged or you can be non-emotionally engaged. So my thesis is that if you are active and emotionally engaged, you learn more. Perhaps I'm wrong, I don't know, but I think so. Because if you are passive and you are non-emotionally engaged, you are not that active, either in your mind or with your body. So what you need to do is that you need to be active and you need to be emotionally engaged. What you could think about then is, just to take a kind of example, is that if you use a very passive method to actually try to learn something that needs to be very active, then you're obviously doing it the wrong way. Maybe you should take some kind of example. You should also divide up knowledge in two parts. So one part is actually deep knowledge, so to speak, understanding things. And one part is superficial knowledge, where you actually learn details. And perhaps the learning of details is based upon another process, I don't know. But when it comes to the deeper understanding of things, which obviously is what we are talking about within the urban games processes, actually trying to understand deep meanings of sustainable urban developments, it's a quite complex thing to understand and realize how things work and so on. So what you need to do is to think about how do you actually learn things that are complex? A deeper type of learning. For example, I worked in the Swedish Army for a couple of years, and within the programs we actually learned how to assemble an AK-5 in numerous different types of ways. So we learned to assemble a weapon. So you learn to assemble a weapon, and when you learn to assemble it in a way, then you learn to assemble it even faster. And then when you were quite skilled in assembly a weapon, they put a hood on your head, so you learn to assemble it in the dark. And when you know how to assemble a weapon in the dark, they put you outside in the freezing cold and you learn to assemble the weapon in the cold. But I assure you, I know how to assemble a lot of different types of weapons, but I have no idea about how they work together. But what is the parts? What are they actually doing with each other? But I know how to assemble it. But if I were to actually try to learn the construction and the function of the different parts and how it was built together, perhaps I needed some kind of deeper type of understanding. Within this kind of setting then, if we could assume that learning needs to be active and it should be emotionally engaged, then you could actually try to figure out which types of methods should you use to actually learn someone something or to learn by yourself. For example, if I were trying to learn something that is complex within this kind of scheme, I should use the worst thing that I could use is a kind of lecture. Because within this type of scheme, the lecture is both quite passive for you as learners. I mean, you're not that active right now. And it's probably, not always, but probably quite emotionally non-engaging. Someone should obviously protest now and say, well, you are wrong, because I've been to thousands types of lectures and they are all emotionally engaged and I learned a lot. Absolutely. I mean, this isn't some kind of true scheme that is different, but when it comes to the lecture, I mean, the complete setting of knowledge, understanding the types of processes is actually based upon I am speaking and you are listening. You're not doing anything right now. Obviously, if I could make you emotionally engaged, I could make you
more emotionally engaged on this part of the scheme, but it's hard to actually push forward here. It's hard to make you more active. I can make you more active in the mind, but not in the body. And I can try to do it, but if I should speak to you for about 3 hours, you would probably be quite bored. So when it comes to using different methods for learning, we just put up a different types of method here. And when you look upon different methods, obviously, when it comes to a real project, that would be one of the basic, most sufficient ways to learn complex processes, to actually do things by yourself, to actually try to experiment and do things. This is obviously why visualization and gaming would be very interesting, because doing simulations of things in real life would be the next best thing. So, if you accept this kind of scheme, you would say that gaming and real projects would be two of the most active and emotionally engaging ways to learn things when it comes to quite complex processes. You may protest afterwards. The other thing that I want to share with you before I just give you a brief presentation of our development projects is the other parts of actually designing for learning. I also teach at the University at Malmö when it comes to games and learning, and I teach a lot of students there. And we use this model, but we use a bunch load of other models as well when it comes to designing perspectives. But when it comes to actually designing learning with the help of technology, you need to think from three different perspectives. You need to think from the technology perspective. How can you use this specific technology to solve this specific task? For example, if you set up to learn something, you need to think about what kind of technology should I use and why should I use this type of technology and how should I use it? The other perspective is, of course, the content. So using technology per se or by itself is obviously useless if you're not learning about the technology. The other thing you need to think about is the content. What kind of content do I need to set up to actually learn about? And how can technology and content work together to produce these type of learning processes? And the third part, of course, is the kind of pedagogy that you want to use. Here you must, of course, try to break down the concept of pedagogy into different parts. But obviously, trying to design learning processes is something that we do all the time. But we quite seldom actually question the way we do it. I mean, why are we sitting like this right now? Is this the best way for me to connect with the audience, with a scene and about 10 meters away from you and about 30 meters away from you? Is this the best way to actually produce a good environment for questions or to have a discussion or have a debate or whatever we want to do? Perhaps this is the best way for me to actually preach for you. Because you are quite far away and I feel quite safe and you can sit down and, I mean, you can do your homework or mailing your wife and you can do something else and so on. But if we really want to design the learning environment to actually be engaging in this kind of way, is this the best way? Quite seldom we ask those questions because when it comes to the pedagogical perspectives, there are about 10 or 20 questions that needs to be asked in how do we design our pedagogical processes when it comes to learning. And these questions needs to be asked together with the use of technology and together with the use of which kind of content are we actually learning about. So just to make an example, if you are supposed to learn about urban planning or sustainable development for urban planning, you need to think about what kind of technology am I supposed to use here? I'm not able just to use technology for the sake of technology. I need to think about what kind of technology, what kind of platforms, what is the kind of cases I need to implement. When it comes to pedagogy concerning urban development, you need to think about who are the target groups? How should they interact? Are they supposed to have discussions? What would the environment set up like? How are you going to use the internet? And so on. What kind of technology sufficiency is there about the target groups and so on? So there are a lot of different questions that you need to ask before you can start to conduct the technological, pedagogical, and content design. So, within the urban games, we've done all this, and we're doing it
concerning technology, and we're doing it also in a lot of different analog perspectives. When it comes to the different stakeholders within urban planning and within urban planning concerning sustainable development, we realized a couple of things, but I'll get to those later on perhaps. But we realized that one of the basic problems is people aren't able to talk to each other because they have quite few concepts and they have quite few common concepts about what sustainable development are, and they have quite few common concepts concerning what sustainable development could be and how the future could be. So one of the key issues is actually to make practitioners, researchers, and the community to talk to each other and have some kind of cases to talk about. And the other key question is, who is supposed to lead those discussions and who is supposed to implement those discussions into the planning process to actually make them make reality of the discussions afterwards? And facing different target groups within this community, we realized that we need to do something. So we set up two different types of technological driven processes. First, I would like to say that we did not think about how cool the technology could be. We realized how cool it could be later on. But firstly, we had a focus concerning the different target groups' necessity to talk to each other. So, and secondly, we had, the idea of the persons leading this discussion couldn't be someone else. It couldn't be a technician. It couldn't be someone that are very proficient in technology using. It should be someone of the stakeholders within the process. So we had to face the reality that the persons maybe wasn't even sufficient enough to use the computer in a very good way. We need to teach them, but we also needed to have that bear that in mind. So we created something that we call Urbania, and it's actually in a development phase right now. I'm letting the slides go on behind me now, and I'm going to talk simultaneously. What we did instead of producing something very complex was that we tried to use Google Maps and tried to use the Google Street View in a next phase to produce a tool that could be both used from the administrative perspective to actually set up cases and product cases. This is something that's going to be real. We are actually going to change the whole process concerning the Haga Park. But how should we actually make people living nearby Haga realize how Haga could be in the future? So we set up a case here with something that we called Spelplats Haga, Gaming Place Haga. And what we did within the Urbania was that we both created an administrative perspective where you can set up cases, set up questions, set up a way to actually look upon the streets and look upon the urban planning with just using Google Maps, which many people are actually quite common with using. The other thing that we did was that we implemented some kind of voting and rating system and a comment system. So the voting and rating system makes it possible for almost anyone to actually go into the planning system, look upon what's being planned, rate the system, and also come with their comments. But bear in mind that this is basically a tool to be used for different types of administrators trying to communicate with the public and with different stakeholders doing this kind of planning. The next stage for our perspective is, of course, to also implement the 3D part of the Google Street View. So with just a simple process, you have the ability to actually replan something, and you have the ability to implement different kind of objects into the Google Street View, and you have the ability for people actually living there realizing how will this be planned in the future and what is actually going to happen. We also have, of course, implemented some kind of administrative support for in real time. Summarize different results, so you can actually look upon some kind of planning process, and you can do the voting, and you can use the tool and the platform, and then you can immediately afterwards see the results. This is, of course, in a way adapting a process that's already being conducted within urban planning, but it's also bringing forward some kind of lightweight simulation process tool to use in these processes.
The other thing that we are planning to do now, right now, and I think we had our first real testing today, was that we have created a game called 2021. The game 2021 is obviously not a very complex game, but we have stolen a lot of different game parts from other games. But what we have done within the game 2021, which target group is 14 and 15 year olds, and actually trying to make them interested in what is happening with their city in the future. So we have actually taken Gothenburg and the different parts, city parts of Gothenburg, as Hisingen, Haga, Centrum, Väster, Öster, and so on. And we made a game that takes part from early 18th century into the future, into 2021, and making it possible for the students to actually try to rebuild Gothenburg from a city planning perspective and from a development perspective. So which gives them two things in this process, both a knowledge of the history and where they have the ability to alter history. But obviously, and mostly, they have a tool to actually look upon the future and try to replan the future in conjunction with what is a sustainable way to look upon the future. So we give them the tools to try to alter and replan a future perspective of the city of Gothenburg. And we try to give them the emotionally engaging perspective by giving them their own city to do this. So they're not doing a simulation of anything else, but they're actually doing it with their own parts of the city and with their own perspectives of that city and with their own perspectives of what is a sustainable development, crucial parts in a sustainable development process. Obviously, these are generating a lot of results, and we are using the results to be more gather more knowledge about what are the different stakeholders in the city and what do they need for a future planning. So that is what we're doing right now within the Urban Games. So just to summarize, Urban Games, Urban Sustainable Development, right now two tools. Those two tools are in a development phase. We will gladly talk about them in the break later on. My colleague here, Per Myrén, and I would gladly take any questions later on, because I think that Monica just now realized that I am running out of time. She wants something. Absolutely. Okay, thanks a lot. Okay, thank you, Carl. If you have any questions for Carl right now, you can take your question, Carl, if you're absolutely not running away. Do we have a question? Run. No, not now, so we can take it later. Okay, there was one. Yes, you are. Oh, yeah. No, we're building a game right now for the platform of iPad. And that is basically because there's an iPad explosion right now going on in Swedish schools. So the iPad is a quite cheap platform to be used, but we are going to do it develop a multi-platform part of it later on. So it's going to be able to be used via the internet, and you can find it on our website and links to it, which is urbangames.se. Okay. No okay. More questions? Good, or? Thanks a lot. Okay, thank you. I had one question to the audience that I forgot to say, and you were kind enough to talk in English. Is there anyone here who needs us to speak in English? Otherwise, we can continue with Swedish. So just a hand up if you want to have it in English. Alla pratar svenska? Okej, då kan vi faktiskt prata svenska. Det var lite elakt, Carl, va? Men du klarade det här jättebra. Vi kom på det att vi faktiskt... Då kommer nästa talare som håller på att göra sig beredd. Det är Odd Tullberg från VSP som kommer att prata om Förbifart Stockholm, New Ways of Multidisciplinary Collaboration and Review with VR Technology. Och det kan du säkert säga på svenska när du har... Så, varsågod Odd. Ja, du har ingen mikrofon. Ska jag hjälpa dig? Vi ska se, precis. Vi ska bara se så att den är på mute. Så. Stoppar vi den i fickan. Jag måste ha den så här. Jag ska se. Så. Över öronen. Så, kan du prata nu?
Det låter inte jättebra, va? Ska vi se. Om vi tar bort mute så blir det jättebra. Okej. Jo, igen då. Då blir det här på svenska eller någon slags svenska. Alla här förstår skånska. Annars kan jag gå över till engelska. Okej. Stockholm Bypass, som det heter på engelska språket då. Det är ett ganska stort projekt, och där jag ville haka på föregående talare. Hur gör man i så här komplexa projekt? Och vi ska snacka om samarbete och samgranskning. Jag kommer från VSP. Det är ett företag som är worldwide och sysslar med sustainable solutions och energy savings och samhällsbyggnad i alla möjliga olika faser. Och vi ingår som en grupp inom VSP och stödjer dem med visualisering och VR, både i Sverige och utomlands. Men om man backar bandet lite, så jobbade jag ett slag på Chalmers med virtual reality och försökte förstå oss på hur den skulle tillämpas. Och jag brukade dela in det i de här tre bitarna. Visst gjorde vi Josef? Josef är inte här då. Jag såg honom innan. Okej. Så det är en, man kan säga att det är en bit som handlar om datorer och nätverk och programvara och så här, att få det till att funka bra. Och en annan mycket svårare bit är ju att få det här att bli en upplevelse, att man känner sig närvarande i och engagerad i den modell man ser. Sen gäller det också att ha tillräckligt med bra verktyg. Och efter 10 år då så kom vi väl fram till att jo, det behöver man ungefär. Men det var ju inte riktigt läge förr i tiden med att ha stora modeller, att ha detaljerade modeller, att ha väldigt avancerade verktyg. Den tiden, den hårdvaran fanns inte då. 2005 började vår grupp på VSP, och under den tiden har vi utvecklat en programvara som vi kallar för OpenVR. Den baseras på OpenSynGraph, som är ett open source initiativ. Vi har kört nu över 400 projekt, och vi kan säga att vi är väldigt, väldigt nöjda. För nu så har vi, från att ha det väldigt knapert under början på 2000-talet med förståelse för vad vi sysslade med, så har det nu trenden vänt. Så nu vill jag säga att alla större projekt körs med VR. Så jag kan dra igenom lite vad projekt betyder i det här sammanhanget inom infrastruktur. Alla är väl kanske inte in i det, men det är ofta en väldigt, väldigt lång process som börjar kanske 30 år innan någonting ska byggas med en förstudie, och hur jobbar man med VR i en förstudie just för att få det här engagemanget och få den här översikten då. För idag ska ni veta att det går väldigt mycket på papper fortfarande, ritas och skissas och donas. Så alla de här stegen ända fram till produktion har vi försökt att titta på och stödja processen med VR. Jag kan nämna några projekt som vi håller på med då. Ett interregionalt projekt som är över Öresundsregionen. Man tittar liksom på vad betyder stora förändringar av infrastrukturen. Att bygga en ny bro över Helsingborg, Helsingör eller tunnel. Vad innebär det på till exempel här tillgängligheten på arbetsplatser och så här. För när man diskuterar i sammanhang så vill man ha oerhört mycket information. Och hur får man oerhört mycket information? Jo, det kan man få i en VR-modell. Det finns tusentals bilder gömda i den.
Vi håller också på med ett större projekt i Stockholm tillsammans med nästa talare här. Så är det 5-6 olika jätteaktörer som håller på att bygga om Stockholms norra stationsområde, och det är ett 50 miljarders projekt. Och de använder då VR för att samordna alla sina aktiviteter. Det blir alltså alldeles för komplext annars att få grepp om vad som händer i stan. Stockholm City Line, det betyder Citybanan på svenska. Och Citytunneln har vi i Malmö och Citybanan i Göteborg, i Stockholm, och nu kommer Västlänken i Göteborg. Och det är alla väldigt komplexa projekt. Och vi har haft fördelen att vara med ända sedan 2003 i förstudien. Och sen har vi varit med i alla delar ända tills nu när man håller på och bygga projekten. Och VR är ett givet verktyg. Okej, till ämnet. Stockholm, Förbifart Stockholm har varit en het potatis sedan typ 1850. Då drog man det första strecket att det borde finnas någonting här västerut, och nu är det väldigt mycket liv om det här. Men det är i alla fall 21 kilometer lång motorväg, 18 kilometer tunnel, som man försöker göra liksom så miljömässigt som möjligt, att gräva ner den så mycket som möjligt. Men det är ju en strid på det, om det är miljömässigt eller inte. Det är egentligen inte ett projekt, utan det är mer 6 stora projekt. Det är 5-6 stycken enorma trafikplatser, och det är en väldigt lång tunnel. Och det blir väldigt mycket olika människor som ska vara inblandade i det här teknikområden. Det är 20 stycken teknikområden. Och försöka förstå när man börjar, som man alltid börjar i infrastrukturprojekt, är ungefär från ett vitt blad. Och så ska man bygga upp någonting tillsammans. Och när man sätter 200 personer och jobbar ett par år, så blir det väldigt mycket information. Så att samarbete, samverkan, möte, kolla samordningen blir otroligt crucial. Så vi hade möte var tredje vecka, och då hade du redan divergerat på många platser. Så vi uppfann en ny metod vi har använt den här metoden, om den är så ny det vet jag inte. Men i alla fall så satt vi alla personer, alla teknikansvariga i ett rum. De fick ha vilket underlag som helst, bara det var digitalt. Bara vi fick digitala underlag innan mötet, så satte vi ihop en VR-modell som innehöll all data, så att det skulle gå snabbt att få fram informationen. Vi tog emot handskisser, PDF-er, GIS-data i alla möjliga konstiga format och CAD såklart. Det var trögt i början, men sen så ökar intresset, just att de såg att om jag gjorde någon bra grej som till och med var lite 3D-koordinat och så såg det väldigt fräckt ut i VR-modellen. Så att det blev en lite större aktivitet, och folk var blyga i början, men sen så kom var och en fick gå fram till projektorduken och beskriva sin grej. Så att mötena gick otroligt snabbt. Det behövdes bara 10 minuter på varje teknikområde, så var det klart. Det kunde ta timtals tidigare. Så då vill jag... Så här ser modellen ut. Nu är vi i... Det blir liksom alltid så här. Det blir en terrängmodell, och då är den i 3D. Och sen så blir det lite flygfoto som man klistrar på, och så får man lite hus och sådär. Och när projektet har gått en bit... Ska vi se om jag kan se... Nu har jag glasögat på mig. Då blir den ju full av detaljer.
inte den här liksom spelmodellen, utan här är man mer intresserad av att okej, man ser alla stolpar, man ser alla stödmurar, man ser alla avfarter och bropelare och var det ska ta vägen. Så att då har man kommit, vi kan säga att vi är väl precis i detta läget just nu då. Och sen så bär det under mark här och sen fortsätter vägen in till Stockholm, men här under då fortsätter då tunnlar och grejer. Här ser vi en servicetunnel och här ser vi lite säkerhetsgrejer och nu har vi lite specialtricks så att vi kan liksom göra ytan lite transparent, så ser vi hur paketet av tunnlar tar sig iväg. Så här brukar kanske VR-modeller se ut då. Men då har vi liksom så här, då är det ju väldigt sent i projektet, när det är tidigt i projektet. Min egen mus bröt ihop och den här är inte riktigt kanon heller. Eller är det den plattan? Kanske trivs bättre på. Okej. Det går väldigt svårt att sikta med den här. Då ska vi se. För när det börjar liksom, så då finns ju nästan ingenting. Och som vi säger, vi börjar alltid från ett vitt blad. Ser ut så här då. Sen kanske man hämtar lite grejer från det som är förundersökningen. Då får man, man får en linje och man får lite område och allting är i 2D. Så ingenting i 3D, utan det är bara linjer ovanför. Så då har vi en 2D-mod så att man kan följa det här. Så här har man då funderat över att okej, linjen funkar så här då. Sen efter ett tag så kan man lägga på lite mer information. Jag kanske skulle först visa den. Det finns mycket omgivande information. Om vi går en bit upp här, som man måste ta hänsyn till. Och då har vi som sagt har lagt in till exempel det finns arkeologiska lämningar, det finns trädinmätningar, det finns nya detaljplaner som kommer in. Jag hoppar ner till en. Som ligger bara precis alldeles i närheten på området. Och sen om man tittar på, om man går vidare ner, då kan det finnas en helt ny Barkarbystad som kommer precis i kanten på den. Och det kommer en begravningsplats. Och, ja. Så 1000 sådana här saker kommer in. Och det här har ju ingenting med det som heter BIM eller 3D-CAD att göra. Utan det är bara vanlig information som man måste smälta för att liksom kunna fatta hur kan vi jobba i den här modellen. Jag ska ta några andra konstiga grejer då som kanske inte är så vanligt att se på. Geoteknik till exempel. Jag tar den här plattan istället. Vad vi ser här nu är, jag kan släcka terrängen kanske.
Då ser vi bergytan och vi ser ja, det är ett vatten som vi håller på att åka över här. Och här har man då sprängt och det vi ser här är resultaten av seismiken. Och seismiken den känner av var berget är. Och just här var det ofantligt viktigt att vi kunde hitta bergsprofilen så att tunneln har ordentligt med berg ovanför sig och också att berget är av bra kvalitet. Då kör man sådana här kärnborrhål. Så här har man följt hur man har var man har plockat ur kärn eller bergmassor för att testa. Så det är både de blåa och de gula. Och sen så finns det geohydrologi. Det finns barn konsekvensbeskrivningar. Liksom en helt ny värld för oss som kom och trodde att allting skulle vara i 3D. Nu visade det sig att 90% av all datainformation är 2D och sen den andra har inte med anläggningen heller att göra utan det är geotekniska data som måste kunna beskrivas. Så i väldigt mycket kom också som bara rena dokument. Så om vi tittar på ett då har man till exempel samrådsbroschyren. Då har vi den tillgänglig väldigt snabbt om någon vill snabbt hoppa in på den. Eller man hade någon sorts annan ritning man gärna ville återvända till för säkerhets skull. Det finns ett borrhål här som heter 08. Vi ser om vi kan hitta den då. Geoteknik då. Nu är de påslagna här. Då heter den 08F387. Då är det en ritning som någon som visat sondering eller den här hållfastheten just i det här hålet. Okej. Jag ska inte trötta er mer med alla detaljer, men vad som är unikt då det är att alla alternativ som kommer fram läggs i modellen och sen så Trafikverket är ändå så där att man ska ha in ritningar. Så att på de här ställena ligger alla ritningar, alla textdokument som har levererats in till projektet. Så när projektet är klart. Vi kan ta en. Hopp om att infrastruktur kommer att bli jättekul i om några år när vi har lagt in spelmomentet också såklart. Så kommer det bli jättefestligt. Tack för mig. Tack så mycket Odd. Är det någon som har en fråga? Direkt nu så här. Kommer på någonting. Processen. Ja, hej, jag heter Per. Och berätta hur ni när ni satt med politiker och tjänsteman det här med förmiddag, motorn jobbade på lunch och de kunde jobba vidare på eftermiddagen. Lite kort. Då talar vi Visö-projektet där vi hade beräkningssnurran som det var det första regionala projektet ni såg eller interregionala projektet där man hade liksom gjort beräkningar av kanske 200 olika variabler på hur en infrastrukturförändring påverkar markexploatering, resor till jobbet och tusen andra variabler. Och då har vi en dialog
som är då där alla kommuner och regioner ska vara med, och sen får man lov att ändra indatat. Och det är ju som sagt var gigabyte av information som ska processas. Men nu har VSP en snurra för det, så det tar en timme på lunchen. Så att när man kommer till eftermiddagens sittning så är det nya bud. Så att datatekniken är fantastisk. Tack. Jag tror vi tackar Odd. Och släpper fram för Pontus Jakobsson från Sightline Vision. Ska se, du får bara försöka hinna koppla in dit också. Du kommer prata om Visu City, a visual tool supporting city planning for sustainable development. Jag antar att du fortsätter på svenska också. Jag vet att det här i alla fall är ett av de projekt som ingick i KK-stiftelsens visualiseringssatsning, är det inte det? Det stämmer. Ett av de första, japp, när man skulle göra demonstratorer. Varsågod. Tack så mycket. Det var väl fel på något enstaka ställe i själva tryckta informationen här. Men som ni ser så är jag varken kines och inte kvinna heller, så, och inte professor heller som Yifang Ban, som då är projektledare för det här, eller var projektledare för det här Visual City-projektet. Men däremot så är jag vd och grundare för företaget som heter Sightline, som är en visualiseringskonsult. Vi gör det svåra enkelt att se, kan man säga. Det är våran slogan. Och det handlar väldigt, väldigt kort och gott om att ta ritningar, ta skisser, ta tankar och kunna visualisera dem i relation till den befintliga omgivningen och sätta ihop de här sakerna. Så det här handlar väldigt, väldigt mycket om samordna olika typer av information. Det som Odd Tullberg också visar på ett väldigt, väldigt bra sätt. Vi jobbar främst med stadsplanering och olika typer av fastighetsprojekt och även infrastruktur. Men det är mycket bostäder och mycket kontor, kan man säga. Men det är ju syftet idag, och det jag ska prata om är projektet Visual City, och också visa lite exempel i våran kommersialisering. Och så Cyclans kommersialisering är projektet som heter Neo4 Urban Planning, som är våran mjukvara då. Har vi att titta bara på ett väldigt, väldigt snabbt exempel här på en modell över Hagastaden eller Karolinska institutet. Ja, norra Stockholm kan man säga då, som för att ni ska få en liten känsla av vad det rör sig om. Grund och botten så är det man kallar det för virtual reality, alltså interaktiv visualisering där man kan göra en massa olika saker i den här miljön då. Det som är det befintliga här är faktiskt fotoskannat i 3D. En svensk leverantör, en avknoppning från Saab, som har utvecklat den här skanningsteknologin som är väldigt, väldigt häftig faktiskt. Och det här är planerade Hagastaden då, som är ett stort projekt i Stockholm då. Så, jag återkommer till det där. Kommer visa mycket mer spännande saker här snart. Men visionen med Visual City är ju, jag har plockat upp flera saker under de föredragen som har varit här tidigare. Det handlar just om det här möjligheten eller outvecklade möjligheten att knyta många olika aspekter, många olika användargrupper, många olika parter i en utveckling av ett nytt infrastrukturprojekt eller nytt stadsplaneringsprojekt, och den svårigheten som man faktiskt har för att de här människorna pratar med varandra i dagsläget. Det är alltid från politiker som har en viss infallsvinkel till en arkitekt som har en visionär och en designmässig vinkel, till brokonstruktören som har en teknisk vinkel, till den personen som bor där tre kvarter ifrån och undrar, okej, hur kommer det här påverka mig under byggtiden, 4, 5, 6 år? Det blir jättefint när det är klart säkert, men vad händer under tiden? Och så vidare. Vi ser också jättetydligt att väldigt mycket av det arbete som försiggår på kommuner och på trafikverk och så vidare är väldigt, väldigt analog fortfarande. Och det är väldigt, väldigt mycket papper och mycket ritningar, och det är svårt att lägga dem här ovanpå varandra och se hur kolliderar saker, hur hänger saker ihop.
Det finns otroligt mycket information som skapas av det som finns, så här ser det ut idag, ifrån flygfotografier, laserskanningar och alla möjliga sådana saker. Jättemycket ser ni själva på Eniro på hitta.se till exempel, exempel på det då. Men att kunna hantera den informationen på ett effektivt sätt för en stadsplanerare på en kommun, för att sen kunna använda det i sitt arbete samtidigt som han får ritningar från en arkitekt som kanske skissade i 3D. Och sen kunna dels använda det här för att bolla gentemot politiker och sen också när han träffar allmänheten också i olika samhällsmöten är utmanande då. Jätteutmanande. Mycket jobb och det är ganska komplicerat för att få det på ett effektivt sätt. Så det är själva kärnan i Visual City-idén. Att kunna ta skannat data i olika former, projektdata, gör ett enkelt och lätthanterbart redskap som man både kan använda som professionell men också kunna publicera. Visualisering har mycket och länge varit väldigt, väldigt visuell och endimensionell på det sättet att den inte är verbal. Den pratar inte, den pratar bara om ytor, fasader, färger, vägmålningar och så vidare. Odd visar på en hel del andra dimensioner i det här också. Men det som vi har försökt titta ganska mycket på också är hållbarhetsaspekter också. Hur ska man kunna visa att en ny stadsplan faktiskt är genomtänkt, inte bara arkitektoniskt och formmässigt, att den löser trafikproblem eller utbyggnadstakt och sådana saker, men också alla miljömässiga aspekter också. Hur hanterar man energikrav? Hur hanterar man avfallshantering? Hur separerar man olika typer av vatten till exempel? Diskvatten och toavatten och duschvatten och sådana saker. Kunna få in det i en gemensam bild. Och det är en gemensam bild för de olika planeringsalternativen. Kunna trycka på med en knapp för att växla och kunna se alla de här olika lagren ovanpå varandra. Lite mer tydligt, det här är taget direkt ifrån själva forskningsansökan då. Lite djupare kontakt. Handlar mycket om att hitta möjligheter för kommunikation och samarbete med de här olika inblandade parterna. Som återigen har väldigt, väldigt olika perspektiv på saker och ting. Och det kan vara väldigt grundläggande perspektiv. Det kan vara en skiss som visar sig i ett sammanhang som en privatperson som tolkar som okej, det är så här det ska se ut. Det är så här kommer det se ut. Är det klart om ett år? Medan det är en första skiss för någonting som kanske eventuellt skulle vara så byggt om 10 år. Så det finns väldigt, väldigt många väldigt grundläggande saker, problem i den kommunikationen. Och givetvis, bättre kommunikation syftar ju till att få en bättre produkt. Man sparar tid och pengar, det är mindre missförstånd, det är mindre överklaganden som egentligen beror på så att säga, brist av eller dålig information helt enkelt. Och förmodligen så tror jag att man kommer fram till mycket, mycket mer nyanserad och mer genomtänkt och välbalanserad produkt också. Lite partners. Här har vi också en av de erfarenheterna från projektet som jag kommer komma till i slutändan också. Men en väldigt stor blandning av olika företag och organisationer. KTH på lite olika sätt. Både geoinformatik som tittar på jordgloben i en större skala, hur den funkar. Samhällsbyggnad också. Blom som är en kartleverantör. Digpro som har byggt Stockholms stads kartdatabas. Och Cycline Video Revisitor som håller på med att konvertera skannat material till 3D-modeller utan någon handpåläggning. Väldigt avancerade metoder. Seco Position Architecture. Eurostep är väldigt, väldigt duktiga på BIM och är ju ett företag som har 10-15 år faktiskt mycket, mycket förespråkat BIM i byggindustrin. För de har väldigt god erfarenhet av det här ifrån mekanisk industri. Och vi har hållit på den tiden ungefär på ett halvt år. Forskningsfrågorna. Det kan ni skumma igenom väldigt, väldigt snabbt. Men här är ju sån också. Hur kan man skapa samarbete mellan olika grupper av människor? Är den enkel att använda? Också en del tekniska forskningsfrågor där uppe också. En systemskiss. Kort och gott, i vänsterkanten så är det indata olika former som man behöver processa och jobba med på olika sätt. Där. I mitten så pratade vi om en generell generisk 3D-databas som ska rymma all den här informationen.
för att man ska kunna komma åt den på ett bra sätt oavsett var man sitter någonstans, och ha ett original och en gemensam källa. Den visade sig vara väldigt, väldigt utmanande, så den har vi faktiskt lagt på framtiden, kan man säga. Och i höger gränssnittet så är det själva applikationen som någon använder på sitt skrivbord på datorn, eller gå in på en webbsida och ladda ner en litet paket med en visualisering och kan titta på det där då. Det här är ju ett exempel på hållbarhetsaspekter när man tittar på egentligen konsekvenser av någonting. Och det här är buller, och så är det också utsläpp ifrån fordonstrafik då. Ett examensarbete som en kinesisk tjej har gjort då. Ett exempel på färdigt data som vi använder för att kunna jobba med, att kunna visualisera på olika sätt och få det tydligt och åskådliggjort. Här har vi tagit fram och förfinat en metod som har blivit ganska standardiserad och börjar bli ganska populär just när man gör tidiga analyser i förstudier av ett nytt område. Det kan vara ett gammalt industriområde som dels innehåller en massa otäcka saker i marken. Det innehåller någon industri som måste avvecklas under väldigt lång tid. Och det har ett visst avstånd till kommunikationer. Så kanske finns lite kulturvärden och naturskyddsområde i närheten. Det som vi tittar på här som är vårt case-studie är Hjorthagen i Stockholm. Och här ligger ju Värtaverken, och så har vi nationalstadsparken och Djurgården precis här utanför. Så det var många sådana komplicerade aspekter i just det här case-studien då. Och vad man gör då med multikriteria utvärderingen är att man tar fram olika kriterier som kan vara just försurad mark. Gör man en kartbild av det. Naturskyddsområden gör man en kartbild av det, avstånd till kommunikationen, kartbild av det. Sen sätter du upp en matris där det är viktiga alla de här olika kriterierna, och så räknar ihop en gemensam kartbild som har en färgskala 0 till 100 med ett slutresultat där. Så mycket av arbetet i själva processen är att sätta upp vad är viktigast i relation till vad, har man mätt upp det här, hur noggrant och så vidare. Men det här har hittills varit en process som har gjorts av konsulter i två steg. Samlat in underlag, kom överens om beställaren om hur man ska vikta de här kriterierna. Sen har konsulten gått tillbaka och så har det blivit en PDF-rapport som resultat, eller några kartor. Det här kan vi göra då med resultat av Visual City i realtid, direkt i 3D, direkt i mjukvaran. Och användaren och kunden kan själv sitta och manipulera, tända och släcka, ta olika lager, prova olika vikter för att få en känsla och förståelse för vad faktiskt som händer. Jag kommer visa ett exempel bara så att ni ser det. En stor bit i projektet är också att kunna hantera datamängder, väldigt, väldigt stora datamängder. Och den bästa versionen av alla är att hantera hela jordgloben så som den är. Så det här är någonting som du kör i Neo for Urban Planning. Funkar i vår labbmiljö, men inte ute hos kunden. Fortsatt utveckling. Och ifrån det här läget så kan man flyga sig hela vägen ner in i lägenhet och titta på utsikten till exempel. Som sagt, det funkar i labbmiljön, men vi håller på och jobbar för att det ska funka ute hos en användare och hos en kund också. Så på det sättet så är det många frågeställningar som löser sig naturligt. Hantering av koordinatsystem till exempel. Det finns en massa olika koordinatsystem. På grund av att jorden är inte perfekt rund, utan den är ju platt och ser ut på lite alla möjliga sätt. Och man behöver olika typer av noggrannheter på olika ställen på jorden. Och då behöver man hantera en massa olika typer av koordinatsystem. Men att kunna lägga de här ovanpå varandra. Oavsett vad det är för koordinatsystem, lägga allting. Och programmet räknar ut en gemensam referens, vilket gör att allting hamnar på samma plats då. Vi har också haft två andra saker också som är viktiga. Dels att kunna publicera den här visualiseringen. Och den lösning som vi har kommit fram till är, tycker vi, väldigt, väldigt smidigt med tanke på
den tekniska situationen hur det ser ut idag, att få ut en avancerad visualisering till en användare då. Det är för mycket debacle med olika plugins och programvaror och begränsningar i rättigheter och det är olika plattformar. Alla möjliga sådana saker gör det ganska svårt för att faktiskt få ut någonting som kommer hela vägen ut och som är lätt att använda. Så det som vi har gjort är att egentligen man tar programvaran, man tar modellen, komprimerar ner modellen, sätter ihop allting till ett paket, lägger ut det på en server, lägger den här länken för någon användare att bara klicka på faktiskt. Precis som jag gjort här på vår egna demosida. Så det som en användare gör är att han klickar på länken. Du kör Chrome här, vilket gör att det hamnar en liten ikon här längst ner i vänsterkanten. Det kanske ser annorlunda ut i Internet Explorer. Och den där filen tar oftast mindre än en minut att ladda ner. Jag klickar på den där, startas programmet, modellen laddar och sen är jag igång då. Och systemet också försöker anpassa sig till den datorn som man kör på. Så har man lite enklare och klenare maskin så kommer det ändå funka för det vissa kvalitetsinställda som tas bort helt enkelt. Vi pratar en del om hur visualisering är verbal eller icke-verbal. Här är en grej som vi har. Vi skapar en kommentar här. Den här kan man använda på flera sätt. Nu vill jag använda den här som ett sätt att kommunicera med kanske arkitekten eller en konsult i projektet. Jag skapar en kameravypunkt där jag står i modellen. Jag skapar en text. Ändra fasadmaterial. Och sen så ritar vi en liten cirkel här. Det som är häftiga med det här är ju inte egentligen att skriva text och rita cirklar, utan det är att den här informationen ligger i 3D-modellen just i den vyn. Så rör jag mig lite grann åt sidan här så ser man att den ligger faktiskt på den platsen, men när jag kommer för långt bort så slocknar den för att den inte ska störa andra saker. Och i och med att det är bara lite meta-information så är det väldigt lätt att skicka den informationen fram och tillbaka. Den sitter inte fast i modellen, sitter inte fast i bilden heller. Så exportfunktionen här gör att man kan skicka den här filen till någon annan. För på så sätt, när den personen tar upp modellen i sin miljö, tittar på den här, så kan man direkt titta på det och kunna kommunicera på ett bra sätt. Och det är både för att titta på sådana detaljer, men det kan ju också gentemot allmänheten vara ett sätt att i modellen på rätt plats förklara, här kommer vi utveckla det här torget. Det kommer ha posten i hörnet och det kommer finnas kaféer och här har vi tunnelbaneuppgången precis i det här hörnet och så en liten pil dit faktiskt. Det är jättesvårt att rita det i en karta eller av bilder eller visa det i löpande text. Det blir väldigt mycket text och det är många som så att säga inte har engagemang nog att faktiskt sätta sig in i den typen av information. Nu ska vi prova den här multikriterieanalysen här. Jag kommer flyga bort till själva området som det handlar om. Jag tar inte och laddar själva modellen i sig för att helt enkelt spara tid, men vi har ju hjorthagen här inlagd här. Så där. Jag lägger till en kategori. Jag laddar ett kriterie som är de här kartorna helt enkelt. De här kartorna som jag laddar här är TIFF-bilder, så i praktiken skulle du kunna skapa dem i Photoshop eller något annat verktyg. Men de har en liten twist i det att de måste ha hörnkoordinater som spänner upp de här kartorna, var de ligger någonstans i ett koordinatsystem. Så, Nationalstadsparken tar vi. Klickar vi in där. Och sen så tar vi
landskapsvärden. Klickar vi i den. Och så habitat också. Det är för en liten skalbagge som lever i det här området. Som ni ser så tänds den här och överlagras direkt i modellen medan jag laddar dem. Och jag kan gå in och skruva på en hel del parametrar här. Gå in här på viktningen. Det här vi går in på den här matrisen och ställer vilken av de här tre kriterierna är i förhållande till varandra, hur pass viktiga är de då? Och det är det här man behöver prata igenom ganska ordentligt och definiera vad som egentligen gäller här. Och här ser ni också direkt att färgerna och färgskalorna ändras på en gång också. En av grundtankarna med det här, det återigen det som var tidigare, det är att konsulten levererar en färdig, kanske 10-20 bilder som man tittar på en PowerPoint eller en PDF. Medan här kan man gå in och manipulera på det. Dessutom så kan man också göra så att det här planerade nya vägen eller planerade kvarteret också. Det kan du lyfta in i visualiseringen, låta den påverka den här analysen också. Och då ser man direkt i de här kartorna vad som händer också. Så du kan ha olika planeringsalternativ. Så får du se direkt vilken effekt du får på själva. I och med att det är interaktiv och i 3D så kan du gå hur nära som helst och få en helt annan förståelse för faktiskt hur de här gränserna, de olika nivåerna, hur faktiskt de ligger på en väldigt, väldigt liten skala också. Tar du och rundar av lite, är du snäll? Mm. Och som en handläggare på en kommun ska visa enkelheten med hur faktiskt enkelt det är att ladda in en modell som en arkitekt har skapat eller en konsult har skapat. Man får upp en fråga om vilket koordinatsystem det är. Det finns ju många som helst att välja på för att man ska kunna köra det här var som helst på jordklotet. Det här är en modell som jag laddat ner från Google Earth. Det är någon som har ritat den här SketchUp och lagt ut den på Google Earth och i någon som heter 3D Warehouse som jag laddat ner och laddat in i Neo. Och det är Burj Khalifa, världens just nu högsta byggnad i Dubai. Vilket blir helt otroligt när man ser det i en miljö som man på något sätt känner igen. Vilken skala den faktiskt har. Så. Och är jag inte nöjd med positionen på den här så kan jag givetvis ta tag i den och flytta den. Ställa den vad jag vill också. Så, summeringen. Det är stora visioner, jättestora visioner. Vi hade möjlighet att söka 3 miljoner eller någonting sånt där. Men vi sökte faktiskt 8. Vi tyckte att vi hade en fantastisk idé som vi ville genomföra. Fick gott gehör för det, men budgeten var ändå begränsad då. Vi upplevde det här med hållbarhetsaspekterna. Och är ju, alltså hållbarhet finns ju på alla släppar i alla sammanhang. Det är grönt överallt. Men att få in information och få in modeller där man kan jämföra olika alternativ, ställa dem här mot varandra, både ha en X, Y, Z och sen tidsaspekt och någon form av nivå mått i det här också. Oerhört svårt. Det finns väldigt, väldigt få utvecklade modeller för det. Det mesta är resonemang som är mycket, mycket mer verbalt helt enkelt. Så där ser vi en utmaning för framtiden helt enkelt. Som jag sa i början, den här spridningen vi hade i våran grupp med folk som ändå är duktiga på CAD, GIS, stadsplanering, hållbarhet, 3D, visualisering och så vidare. Vi upplevde själva att det var en jättestor utmaning att få en gemensam syn och en gemensam grogrund för att utveckla det här projektet. Bara för att man kommer från så olika miljöer. Och då har vi inte ens blandat in politiker och allmänhet i den gruppen. Som har ännu längre så att säga, avstånd. Så just den här tydligheten, kunna visualisera, kommunicera, är
oerhört, oerhört intressant. Ja. DFO Urban Planning är kommersialiserat och klart. Vi säljer det och en hel del kunder som använder det. Och det finns en massa saker som både vi och de andra parterna i projektet jobbar med för finare också. Så hör gärna av er. Titta på vår hemsida. Jag får tacka. Tack så mycket Pontus. Och då, medan Andreas gör sig i ordning, om det är någon som har en väldigt kort fråga, annars så får du vänta med frågorna. Men är det någonting snabbt så kan vi ta det nu. Då tackar vi dig så mycket Pontus, så kan jag prata med dig sen. Det är jätteintressant. Ja. Och nästa talare då blir Andreas Lykke Olesen från Kollision i Danmark. Och jag tror att Andreas tycker att hans engelska är bättre än svenska. Så att det blir Staging Values, Perspectives on User Engagement. Och du pratar på engelska nu, eller hur? Yeah, I guess it's best. Yeah. I just received a message that my Swedish wife is watching this, the live streaming. And she'll probably be really disappointed that I do this in English. Men då väljer du. No, I'll not try. I'll better not try. Okay. Is it okay? Is that me? No. Yeah. Jag ska stänga av. Is it, what might be my phone? Is this better? Do you hear anything? Yeah, good. Sorry. That's it. Okay. Yeah, thanks for inviting me. My name is Andreas. I am educated as an architect, and I represent a little design bureau or studio called Kollision in Denmark. And I have the pleasure of being asked to talk for two occasions today. I'll have a more flashy visualization talk in the afternoon. But this talk will mainly be about citizen participation in urban processes or in involvement processes with some touch of gaming or at least game mechanisms. We've been around for 10, 11 years, but we have been involved in a lot of research and doing a lot of teaching in information and media studies, computer science, visualizations, virtual sets, virtual reality, and architecture and design. And then we have done have our little business. So our take as a business has for a long time been very research oriented and eager to try out new things within the domain of architecture and planning, but exploiting the stuff that we have learned from technological aspects. So we have conducted PhDs within interaction design, spatial interfaces, gaming, and citizen involvement. So it's really a broad thing. Sometimes it's nice. Sometimes it's a problem when you have to describe what you actually do. But urban planning is, now we have seen a lot of really nice examples of ways to visualize projects where we actually know what's going to be. But basically, planning is politics. It is a situation where a lot of different people have different emotions towards a thing. They have different power relations. They think differently about the good life in a city. So we have an instrument called politics that helps us to govern stuff like that. Your old statsminister, Olof Palme, said, "Politik er at ville."
politics is to insist or to want something. But the problem is that we want different things, and it might be really hard to agree on what we should do. And that is basically because there is no single conception of what the common good is. To someone, it's really nice to place that nice infrastructural strand that we saw earlier, and to others, it is really the worst idea in the world, right? It should be over there. So that's one thing that we are quite aware of. Then there's the thing about involving citizens that at least Sweden and Denmark are working in a democracy, and it's based on a representative democracy, so that we have elected people who should actually make decisions for us. That's the basic idea of it, right? But at least in Denmark, and I think in Sweden too, there's a tendency that municipalities and the state on some levels are eager to involve the public or to involve citizens when it comes to large urban planning projects. The thing is, though, that one thing you need to keep in mind is that it's hard to involve everyone, and basically politicians represent everyone. They are elected to do that. So when you just invite stakeholders or people with a certain attitude towards a project, it's with the risk of undermining the basis of democracy or the representative democracy. That's just something that we keep in mind when you, as mentioned in an earlier talk, find the stakeholders or the target groups that you want to talk to. So when you involve yourself and citizens in processes like this, make sure that you make clear which democratic ideals you work with. Are we going towards something with consensus, that we agree on something, or is it a thing where me as the guy in charge can say thanks for the discussions, but let's vote about it, and I know that I have a majority in the votes, and then it's the majority that decides which way to go, which is also a totally okay democratic way of working, but it's important to inform the involved citizens about the rules of engagement. We have developed, based on a lot of projects that we have done over the years, a model called the ALEA model, and it's kind of derived or inspired by an old marketing model called the AIDA model, which basically is about attention, interest, desire, and action, basically to sell more products. Fine. We have worked with a model based on attention, experience, learning, influence, and action. I would have shown you a video, but I think I'll skip that, and you can get a link if you want to and watch it later. First of all, it is important to get the attention from the citizens to actually tell that there is a change process going on. We are going to make an urban plan here. Get the attention and consider what you're up against with commercial interests that totally bombard you with things that you should look at, buy, or chip into. So that's the first thing to get the attention from the public that something is going on here. When you are involving someone afterwards, you should try to make it a good experience. Was it Pontus, the first speaker? No, Carl. Sorry, talked about this learning situation that we have established right here. We have tried in many projects to go against the basic or general way of making hearings, so that we invite people in and then we show the nice project. And basically, everything has been decided already. It's up there. And people can say yes or they can say no, but nothing's going to change. Most often, the people that show up are the nays, right, and not the yays. It's the ones also called the NIMBYs, right, not in my backyard. They are interested in progress, but they're just not interested in it when it's in my backyard, because basically
most citizens are sitting with a little puzzle piece and they're just waiting for to find the puzzle in which their piece fits, but they're actually not interested in making one coherent puzzle together and understanding like a higher goal for the city. So we have been working on making a different experience so that I'm not just standing here babbling, but that you establish a space where you level the power and you level the amount of influence between involved people and stakeholders. Then it's important to look at learning. Carl was into that as well. But it's important to educate citizens about the complexity of a project. It is more than the things that they are against, and there are different perspectives on a project. Not necessarily expect them to agree, but just to understand that it's a more complex thing to do urban planning. So there's learning aspects in it, not just for the citizens, but also for politicians and developers to understand that these citizens might have interesting views on the development of this forthcoming urban plan. Then it's very important to give the involved people influence. If you involve them, give them influence and tell them what they have influence on. I'm not telling, or we're not saying that citizens should decide whether a bench should be red or green, or whether that sky rise that we saw in the last talk should appear or not. It's basically not their game, but they should have influence about the kind of life that should be lived there, and they should be able to tell about their visions on that, and then told what they can expect will. How their ideas will influence the process later on. Don't tell them or don't promise them anything if you can't keep up to it, because that'll just backfire later on, especially in projects like the second speaker talked about that lasts for like 10, 15 years. So that's something to think about. So just this little project for a schoolyard, all kids could pick red and green balloons and place them in the schoolyard before it was refurnished to say what's good and what's bad about the schoolyard. Very simple, and they were told that this will just give us an impression about which areas are nice and which areas aren't nice. There was a camping wagon with a photo booth, and they could tell afterwards, why did I place my green balloon here and why did I place my red balloon here? That's just a little simple example. And then afterwards, use that influence to motivate action, to make sure that the involved people have an impression that the stuff that they have put into the process will actually do some action. That road will appear somehow based on some of the stuff that I helped out with. Because otherwise, it's hard for citizens to understand why they should be influenced if there's no output of this entire process. So those are the steps of the model that we work with. And it's not like a strict finished model, but it's things that we use strategically when we plan involvement processes like that. I'll give a brief view about some projects we have done. I'll do it quickly, and you can look them up later on. This is an old project from 2002, where we tried to make a parallel process to the municipality who was developing a harbor area. We invited a lot of experts, a lot of citizens, and facilitated a game where the mayor and different politicians, regular citizens, could play different future scenarios for that harbor area. The idea wasn't to come up with this is what we're going for, but to discuss different scenarios and different kinds of use of that area. So we collected data from architectural competitions and all people who had good ideas about the harbor and the use of the harbor. We created an exhibition that the players could kind of shop from, and then they used that as input for a discussion about the entire harbor
front. A last thing here for this project, just to show that we try to use like an underlying technology. It's many years ago, but it's augmented reality. So we had a huge game board, and we had a number of projects that you could use to play in or chip in certain areas. And you argued, each team argued for the reason for adding a project to a specific place. But instead of showing the project as a physical manifestation, we showed which hours of the day is this project in use. Which user groups does it relate to? Is it citizens? Is it commercial? Is it cultural? Is it living? Is it infrastructural? And which age groups is it relevant for? To give citizens other arguments for doing a certain thing instead of saying, that's too high, or that is ugly, or this should be red. So we try to push the discussion in a different way, because to us citizens shouldn't be architects or designers, but they should tell us about the life that they would like to live, and then we have experts who can suggest different physical outcomes of that. Am I talking too quickly? Is it okay? Otherwise, you'll just say, "Shut up and dance." next little project I'll also run through. Sorry, I'll just reverse. The Harbor game was mainly about learning and influence. We weren't very clear about the other stages at that moment, but we wanted to have the citizens learn about this process and try to give them influence. This project is based on a huge library that's being built right now in Aarhus in Denmark, and we were so lucky to be invited to gather information about people's dreams and visions for libraries, multimedia spaces around the world. And for that we tried to give another experience that the municipality would talk to citizens in a different way than just ask them in a hearing. So we created two of these tables that is actually like a virtual map. So when you roll it around the floor, you bump into scenarios either in Aarhus or in Denmark or in the world that tells you about different experiences that people have had with libraries. Like a bamboo library in Vanuatu, or a very nice one in Seattle, and stuff like that. And users could engage by pressing a button at a certain spot and talk a new story into the database that would be positioned physically here. So when the next one bumped his wagon into this spot, it would play and hopefully inspire another one to add more content. All this ended up in a report where we used the data, and honestly, we got the most data out of structured focus groups where we invited representatives for disabled or youngsters or the elderly in and then had talks together with them. It was hard just to put out a thing and expect people to come with their good ideas. A little story on that. Aarhus Kommune, the municipality of Aarhus, they wanted to engage citizens in discussions about roads and road quality. So they had a forum on the web, large website, and there were six comments. The first one said something, and the five next commented a spelling error in the first one. And that's just something that is important to address, that it is hard to get the attention, and it is hard to need an effort to make sure that you get feedback on the stuff that you would like to get feedback on. I'll skip this one, but it's an exhibition where we used correct height data provided by COVI. To show Denmark in a 3D game engine, and our little man, Captain OK, that we use in many of our projects, he could walk around in Denmark and he could
raise or decrease the sea level. And we coupled that with real estate sellers that are always positive. So no matter the height of the water, they would try to sell houses that required a boat and where the basement was, I mean, flooded. But again, a different way to engage citizens and people who are not experts and show them some of the consequences of development, change, call it what you want to. And one thing that's interesting about this is, what do you think people do when they stand up there and with a joystick? Where do they go? Yes, exactly, where they live, right? They want to see what happens in my backyard, what happens when the water level rises with my little plot. And you have to accept that that's how we all think, that we think about our little plot, and then we might be able to think about the larger consequences. Monica, what's the time? Mr. Wolf? Half a minute. Okay, I'll just let this run then. This is a good example of a project for the municipality of Køge. They are going to make a huge change on the harbor areas. And one of the trade-offs, the sound on this, is that from freeing this area, they are actually doing a huge depot of poisoned soil that they deposit there. We were commissioned to show something about the life that could happen there, but without giving any ideas about how stuff would look like. So we constructed 15 personas that different places in that area would tell a story about that future of Køge, about running, about doing all different stuff. And then, of course, we took the idea of props or scenography. And people could come down and visit it, and then they could hear the stories about different personas and start the idea about change in Køge. And this has then led to a huge competition and planning process that's ongoing now. Yeah. Yeah. One last thing, Monica, is, and I didn't talk much about it, but we have used simple game mechanisms to have annoying politicians being able to talk to citizens, because you can say, it's not your turn, you're not a politician today, you play someone else, please argue through the eyes of the little guy. And that is very interesting. If you can get people to buy in on that, you can get some really good discussions that are not based on the regular politics. Thanks very much. Very wise words.